1457 eller läser du matte 2 sidor 1363. På en parkeringsplats är alla 200 platserna upptagna. Antalet personbilar är 30 mer än dubbla. Antalet lastbilar. 30 mer än dubbla antalet lastbilar. Förlåt. Låt antalet personbilar vara x och antalet lastbilar y. Så ni behöver inte nämna den. Så jag skulle först berätta om det första. X plus y. Det finns lastbilar och personbilar där. I 240 platser. Upptagna allting. Men den här sista där. Du har personbilar är lika med dubbla lastbilar plus 30 till. Man förenklar det på det här sättet. Så har man minus 2y där. Minus 2y där. Så får jag 0 där. X minus 2y är lika med 30. Och kan jag skriva det? X minus 2y är lika med 30. Så. Och då har man ekvationssystemet då. Jag vill bara ha x. Personbilar vill de. Så jag vill ta bort y direkt. Så jag kan multiplicera en annan penna. Jag kan multiplicera den här ekvation 1 med 2. Så får jag 2x plus 2y är lika med 480. Och sen har jag x minus 2y är lika med 30. Så ser jag att den är 0 nu. Och här 3x är 0, 1, 510. Och dividerar med 3. Dividerar med 3. Så får jag x är lika med 2. Sen. Nej, 1. Förlåt. Det ska vara 1. 1. Och sen har vi 21 där. 17. 17 stycken. 170 menade jag. 170, därför det var 0 också där. 170 stycken personbilar är det. Vill ni veta hur många lastbilar, så kan jag använda den här. X är lika med 2y plus 30. Så har vi minus 30 där. Minus 30. Så har vi 0 där. Så 2y är lika med 170 minus 30. Alltså x är 170. Och sen dividerar med 2. Dividerar med 2. Så y är lika med. Vad blir det? 140. Dividerar med 2. Så y måste vara 70 stycken. Är det 70 stycken? 70 stycken. Då ser ni nu att det är dubbla är 140 plus 30 till. Och 140 plus 30 är 170. Det blir jättebra. Så ska man tänka. Man måste kontrollera vad man har gjort. Inte bara lösa. Du måste analysera lite också. Ta tid att analysera. Då är det. Ni är mest säkra vad ni har gjort. Om det är rätt eller fel.